Jag skulle bra gärna vilja veta varför vårt hus inte fick stå kvar. Jag skulle bra gärna vilja veta vad de har gjort med mor och far. Kan någon människa ge ett svar? De sa att huset låg mitt i vägen för en soldat. Det var en omväg på några steg, men istället slängde han en granat. Hur kan en människa bli så lat?